För att kunna göra sig redo för framtiden är det viktigt att man tittar noga på sin samtid. Vi vill uppmärksamma dig på några viktiga saker som pågår i den värld där idrottsrörelsen befinner sig. Vi har samarbetat med både föreningsmänniskor och forskare. Och tillsammans har vi identifierat ett antal trender som på olika sätt påverkar idrottsföreningars möjlighet att möta framtiden på bästa sätt. Särskilt tydliga är fyra övergripande tendenser som vi kallar metatrender. I häftet Framtidens idrottsförening, vansinnigt viktiga vägval, samlar vi förutom de här fyra metatrenderna också 10 undertrender och förslag på 8 olika tänkbara framtidsscenarion. Häftet är till för alla som verkligen vill sätta sin framtid på dagordningen. Vi är övertygade om att det går att påverka sin egen framtid. På sisuidrottsutbildarna.se kan du läsa mer om Framtidens idrottsförening. Och på sisuidrottsboker.se kan du beställa hem materialet. Tänk på framtiden, redan idag.